Välkomna till Riks. Jag sitter här idag med min före detta kollega Dick Eriksson som nu är kandidat till EU-parlamentet. Du Dick, det här mordet, fruktansvärda mordet i Skärholmen, det aktualiserar ju en mängd saker som vi har diskuterat inom politiken de senaste åren. Och det noterades ju, vi har noterat här att när Jimmie Åkesson skrev en tweet om det här igår, då nämnde han, han skrev bland annat så här: internationella konventioner plus lite annat då, tycker jag ska åka i papperskorgen direkt. Och han var inne på samma sak, kan vi säga här, på morgongänget på morgonen när han var med här. Att Sverige måste liksom börja ifrågasätta det här med att vi alltid ska respektera allas mänskliga rättigheter, barnkonventionen och allting. Du har ju ofta lyft det här på Riks. Ja. Berätta, hur tänker du här? Jo, alltså... Jag ser ju det att i Sverige nu med den nya tidigare regeringen som har ambitionen av att upprätta rättsstaten för hedliga människor, att de ska kunna leva tryggt och säkert, så stöter de på patrull när man vill göra vissa saker. Och även i migrationspolitiken så har vi sett hur det hela tiden säger, nej, men det bryter mot internationella konventioner. Alltså, den nationella politiken får liksom handklovarna på ryggen och kan liksom inte göra särskilt mycket eftersom man vill då upprätthålla internationella konventioner. Och då har jag tänkt, men varför ska de styra istället för oss eller rättsstaterna som ju faktiskt har en verklighet att hantera? Ja. För de där konventionerna, det är ju diplomater och jurister som sitter långt ifrån verkligheten. Mm. Som broderar hur ett perfekt samhälle skulle kunna se ut. Va? Så de är säkert bra som riktlinjer, alltså som en önskan att så här skulle vi vilja ha det. Men vi lever i en verklighet där det inte går att upprätthålla dem. Och då blir jag inspirerad av Suella Braverman som var Home Secretary, alltså inrikesminister i Storbritannien och tung politiker, som i tal sa det att de här internationella konventionerna, de är överspelade. Vi måste dra tillbaka dem, se över dem och skapa en konvention som gäller för dagens värld. Mm. För hon pekade på att det finns studier som säger det att om man skulle följa internationella konventioner till punkt och pricka så skulle 700 miljoner människor kunna begära att få komma in i Europa. Och gjorde hon det här uttalandet i samband med någon debatt om migrationen då till Storbritannien? Ja, hon höll ett tal i Washington. Okay. Där hon utvecklade liksom, hur ska vi gå framåt. Mm. Och jag tyckte det var utomordentligt tal som blickade fram. Hur ska vi förhålla oss juridiskt till den här ökade våldstendenserna som vi ser? För de här konventionerna, de framställs ju ofta som så otroligt heliga. Säkerligen i Storbritannien, men kanske framförallt i Sverige. Och vi har ju skrivit in barnkonventionen i vår lag till exempel. Men ett av problemen här för Sverige och kanske också för ett land som Storbritannien, det är att vi tycker att vi ska applicera det här, men många andra länder ute i världen, de bryr sig inte ett dugg. Exakt. Så då får vi, alltså jag menar, om alla accepterar det, då kanske det skulle fungera. Men om vi sitter här välvilliga i Norden och tycker att alla människors asylrätt ska respekteras, ja. Då kommer alla 700 miljoner hit. Ja, precis. Nej, men alltså det är så, för till exempel så följer ju inte andra länder Dublinförordningen, som ju var att det första säkra landet ska sköta asylprocessen. Men de struntade länderna genom att inte registrera de som kom över gränsen, utan bara skicka dem vidare till de som bryr sig om konventioner. Och det var ju till Sverige, Tyskland och så vidare. Så att vi måste liksom inse, vi kan inte vara naiva, återigen detta ord. Andra struntar i internationella konventioner. Ja. Då kan inte vi försöka upprätthålla dem för hela världen. Det går inte, de måste rivas upp. Men du brukar ju också göra en motsättning här mellan de här mänskliga rättigheterna och våra medborgerliga rättigheter. Ja. Vad är det för någonting? Jo, alltså de här mänskliga, de är som sagt universella. Universella och ofta rimliga, om allt, alla är laglydiga, alla är glada och snälla och vänliga och trevliga och så vidare. Då är det en bra lösning. Men att upprätthålla dem kan inte FN göra, det finns ingen annan, det finns ingen världsregering som kan upprätthålla dem, utan det är rättsstater
i varje enskilt land som ska göra det. Och då är det bättre att prata om medborgerliga fri- och rättigheter. Det vill säga de rättigheter och friheter man har som medborgare i ett land. För då får man den här avvägningen. Du har de här rättigheterna, men du har också skyldighet att betala skatt och vara laglyd och så vidare. Alltså, då får du en balans. Det pratade filosofen om redan på 1600-talet, liksom, samhällskontraktet. Att vi betalar till staten och vi följer tvingande lagar mot att staten skyddar våra liv, vilket man inte gjorde i Skärholmen. Nej, just det. Men det är väl också framförallt så att medborgerliga rättigheter, de gäller ju bara landets medborgare. Ja. För mer än mänskliga rättigheter, då blir det ju så att vi får ansvara i princip då, i alla fall, om vi nu ska implementera det här för alla människor, ja, potentiellt. Ja. Men medborgerliga rättigheter, då är det faktiskt bara svenska medborgare. Precis. Primärt som vi ansvarar för. Exakt, för vi kan också då genom demokratin rösta fram politiker som ändrar de lagarna som vi tycker är fel. Alltså, ja, det är så demokratin fungerar. Och under 100 år har demokratin fungerat på ett utmärkt sätt i västvärlden och skapat trygga och stabila samhällen. Men sen har den här globalismen kommit, där människor från helt andra kulturer har välkomnats in. Och de har ju inga referenser till den här utvecklingen, och framförallt inte den kristna traditionen om att värdesätta andra människors liv. Mm. För vi hörde ju statsministern sa att det var ett djuriskt beteende i Skärholmen, vilket är helt en bra beskrivning. Ja. Det är en avhumanisering, och det beror på att de här människorna har inte en tradition av att leva i västvärlden. De har kommer från en annan civilisation där det är väldigt vanligt att man slår ihjäl varandra och härjar på ett sätt som vi har lämnat bakom oss sedan flera hundra år. Ja, just det. Men du, avslutningsvis här, det här sättet att tänka, det väcker ju avsky hos den principtänkande vänstern och även då hos liberaler. Ja. Men det här handlar väl om politisk vilja, och man behöver kanske inte göra det så dramatiskt, utan det handlar väl mer om att i praktisk politik här börja prioritera rätt. Ja, jag tycker det. Alltså, liberaler i alla fall borde stå upp för rättsstaten, det vill säga att rättsstaten är till för att skydda vanligt folk. Och då borde man börja där, alltså börja underifrån, inte som globalister, börja uppifrån i himlen, utan rosa himlen ska jag säga, bland utopierna, utan börja i vardagen där man står, och då är rättsstatens uppgift att skydda folk i Skärholmen. Det är en absolut uppgift för rättsstaten och svensk politik. Och då måste man börja där och se, ja, hur uppnår vi det? Och så börja därifrån och sen se hur ska rättigheter och skyldigheter se ut. Och inte liksom kasta på Skärholmen globalismens allmänna plattityder som innebär att gängen härjar. Ja, för det är väl ändå så, om jag ska själv komma med en kommentar på slutet, att även vi svenskar och alla laglydiga människor i Sverige har ju också mänskliga rättigheter. Ja. Och det måste ju ingå i våra mänskliga rättigheter att vi inte ska behöva drabbas av det här. Exakt. Så att, ja. Okej, vi avslutar där. Stort tack, Dick Eriksson. Och tack för att ni tittar på Riks.